Tjena, mitt namn är Peter Sjöberg och välkomna till ett nytt hitpass här med mig här på PS Fitness TV. Idag har jag tagit mig till Rayong, det är en fin strand här i östra Thailand. Klockan är ungefär 7:30 på morgonen och det är en 28-29 grader redan. Så det blir varmt och skönt idag här. Idag kommer vi köra ett Tabata-inspirerande pass, en Tabata-cirkel. Där vi jobbar i 20 sekunder och vilar i 10 sekunder. Vi kommer köra 8 övningar och så har vi en minuts vila mellan varje runda. Och så kör vi 4 rundor. Tänk på att det är viktigt att värma upp inför ett sånt här pass som jag redan gjort. Och är du osäker på hur du värmer upp så finns det instruktionsvideo här uppe på den här kanalen. Är du redo? Kör vi om 10 sekunder och vi kommer börja med burpees. Och burpees, kan vi lägga till en armhävning eller inte? Står vi där med händerna, hoppa bak, armhävning, hoppa fram. Är du redo? Kom igen nu, kör vi! Härligt! Har vi armhävningar som kommer upp nu? Är vi nybörjare? Kan vi jobba på knäna? Några sekunder kvar. Snyggt. Har vi utfall? Så där vi tar ett steg fram, går ner och tillbaka. Kör vi. Vill man göra det lite jobbigare så kan man köra lite hopp. Snyggt. Och vi bergsklättrar. Händerna ner. Och så drar vi fram. Kör vi om. Kom igen nu då. Fem sekunder kvar. Härligt. Har vi en övning som heter Sphinx. Står vi på armbågarna. Och så går vi upp. Höger först. Sen vänster först. Härligt. Och power squats. Går vi ner där. Och hoppar upp ihop med benen. Kör vi. Härligt. Nu har vi gående armhävningar. Brett med benen. Gå framåt. Två smala armhävningar. Och gå tillbaka. Härligt. Och sista har vi fesit. Sitta. Sitter vi där. Och så börjar vi. Åtta sekunder kvar. Snyggt jobbat. Har vi en minuts vila nu. Se till att dricka vatten.
30 sekunder kvar. Och de här passen kan man göra precis vart som helst. Utomhus, hemma, på resande fot, gärna på en strand. Och på 7 sekunder börjar vi med burpees igen. Fram och upp. Sista. Snyggt. Kör värmeämning om 5 sekunder. Sista. Snyggt. Så kommer utfallen. Steg fram. Tänk på en rak rygg. Så ni inte faller över för mycket. Härligt. Kommer bergsklättraren. Kör vi. Är ni trötta? Kan ni gå fram? Och svingsar. Ner i plankposition. Och så går vi upp. Vänster. Våga. Vem får? Och en power squat. Kom ner, hoppa ihop. Snyggt, har vi gående burpees med små armhävningar. Fram. Två smala. Och så sätter vi oss på baken. Härligt. Har vi en minut vila igen. Det är 4 sekunder kvar. Tänk på att köra på din nivå. Justera gärna övningarna om du inte klarar av dem.
Men tänk på att jobba så hårt du bara kan. Få upp pulsen så högt du bara går. Och tänk på att alla kan köra de här passen, så ta gärna med era barn och gör det tillsammans. De tycker det är jätteroligt. Och det är dags för burpees igen. Kör vi. Snyggt. Och värmeövningar. Fyra kvar. Wow. Snyggt. Har vi utfall? Bra. Kommer bergsklättra här. Grymt jobbat. Har vi sphinx? Nu är det plankposition. Nu börjar vi klättra upp. Härligt. Har vi power squat? Tid kvar. Härligt. Har vi gående armhävningar, gående burpees. Vad vi nu än vill kalla dem. V-sit-ups. Nu är vi kvar. Härligt. En minuts vila. Sen har vi bara en runda kvar. Grymt jobbat. Tjugo sekunder kvar. En runda kvar. Fyra minuter. Sen kan vi äntligen hoppa i havet.
Kom igen nu, fullt ös nu, sista rundan. En till klarar ni. Härligt. Armhävningar nu. Utfall. Sista runda. Sista. Oj. Har vi bergsklättrar? Härligt. Kommer sfinxen upp. Position. Kör vi. Den kvar. Härligt. Med power squats. Sista runda med power squats nu. Är ni kvar? Härligt. Då har vi sista runda med gående armhävningar nu. Härligt. Sista rundan med V-sit-ups nu. Kör vi. Är ni jättetrötta? Kan ni sitta helt stilla? Tio kvar. Kom igen. Fem. Tre. Två. Ett. Grymt jobbat. Bra. Bra. För en instruktionsvideo hur ni varvar ner ett sånt pass. Så har ni det här uppe på denna kanal här. Och prenumerera gärna nedanför för nya videos varenda vecka. Nu ska jag gå och bada. Tack, hejdå.